Hej! Nu blir det tillämpningar av ekvationer. Med tillämpningar så menar jag att jag ska visa dig hur du kan lösa textuppgifter med hjälp av ekvationer. Jag ska gå igenom två exempel. Första exemplet. Bill och Bull köpte en gräsklippare tillsammans för 730 euro. Eftersom Bills gräsmatta var större än Bulls så betalade han 80 euro mer. Hur mycket betalar det per man? När du löser textuppgifter, läs flera gånger igenom texten så du är helt säker att du har förstått vad den innebär. Och sen börjar du lösa den. Om du ska lösa en textuppgift med ekvationer så måste du börja med att fundera efter vad är det för det första som frågas efter. Jo, det frågas efter hur mycket betalar det per man. Så du betecknar först hur mycket betalar de per man. Alltså du har en beteckning för det. Vi har Bill. Och vi har Bull. Bills gräsmatta är större än Bulls. Så han betalar 80 euro mer. Så vi jämför Bill med Bull. Så det är Bull som ska vara den man jämför med. Så brukar man lägga till X. Bills gräsmatta är större. Så han ska betala 80 euro mer. Så om Bull betalar X. Så betalar Bill X plus 80. Alltid lättast att sätta den till x som man jämför med. Här är nu en beteckning för hur mycket båda betalar. Sen ska du skapa din ekvation. Det är nästa steg. Och då använder du dig av den information som finns i texten. Bill och Bull köpte en gräsklippare. Och tillsammans kostar den 730 euro den här gräsklipparen. Så det som de här båda betalar tillsammans så ska bli 730 euro. Det är din ekvation alltså. Det som Bill betalar plus det som Bull betalar blir 730 euro. Sen när du har din ekvation så förenklar du om det går. Här har du ett x plus ett x så det kan vi förenkla till 2x plus 80 som är lika med 730. Sen när du har förenklat så långt det går så löser du ekvationen. Plus 80 vill du ha bort därifrån, som väggen minus 80. Så då får du 2x är lika med 650. Och sen dividera med det som står framför x för att ta reda på vad 1x är. 2x är 650, så då blir 1x 325. Men nu har du inte kommit fram till svar ännu, utan sen måste vi titta att vad var det som frågades efter. Jo, det här är nu vad Bull har. I vanliga fall så lämna kanske det här att du ska ha gjort det här under. Och så skulle du kunna nu skriva det här där bredvid. Jag skriver på nytt här under. Att det som Bill betalar och det som Bull betalar. Bull betalar alltså 325. För det är han som är x. Och Bill betalar 325 plus 80. Alltså han betalar 425. Och sen behövs det ännu ett svar. Bill betalar 425 euro och Bull betalar 325 euro. Kontrollera att det stämmer också med texten. Jo, Bill har 80 euro mera än vad Bull har. Här skriver 425. Ha. Märkte jag direkt när jag kontrollerade så märkte jag att nu har jag räknat fel. Där ska vara 405. Men tillsammans så är det 730. Så tar vi nästa exempel. Lena säger, tillsammans är vi 99 år. Och farfar säger, jag är 8 gånger så gammal som Lena. Uppgiften här är att ta reda på att hur gamla är de. Alltså det är det som är uppgiften, så då skriver jag det som beteckning. Lenas ålder och farfars ålder. Sen till nästa funderar du, vem jämför man med? Jag är 8 gånger så gammal som Lena. Så vi jämför med Lena. Så det är lättast om man sätter Lena till x. Jag är 8 gånger så gammal. Farfar är 8 gånger så gammal. Så han är 8x. Nu har du din beteckning. Till nästa så skriver du din ekvation. Tillsammans är vi 99 år. Alltså Lenas ålder plus farfars ålder är lika med 99. Följande steg. Förenkla om det går. Jo, x plus 8x kan du förenkla till 9x.
Sen är det förenklat. Löser du ekvationen. 9x är 99, så då måste du dividera med 9 för att ta reda på vad 1x är. Så x är lika med 11. Du har inte svar ännu, utan titta sen på din beteckning. X är 11, det betyder att Lena är 11. Och farfar är 8 gånger 11, alltså han är 8 gånger 11, han är 88. Och sen svar. Lena är 11 år och farfar är 88 år. Och 11 plus 88 är 99. Kom ihåg att i svaret får det inte stå någonting som inte finns betecknat i själva räkningen. Det vill säga, när du löser ekvationer, textuppgifter med ekvationer, börja med att beteckna. Sen skriver du din ekvation. Sen förenklar du. Sen löser du din ekvation. Sen räknar du ut det som behövs för att sen kunna skriva svar. Lycka till med tillämpningarna!